dansene dør. Yeah. Jag sitter här i Stockholm på en liten grå balkong. Tänker på mina grabbar priest i Västerorts betong. Livet är så komplicerat och ni förstår väl vad jag menar. Banken sätter klor i alla sedlar. Vi lever i en materiell värld. Vem är värd mest? Han utan kläder eller han som pengar klär bäst. Vi ser mot USA som att vi var som deras barn. Men varför kan inte du och jag få leva likadant? Vi tuggar grus här för alltid broder. Vi borde hålla tyst och sen kanske tänka ordet.